Frågar vem jag är, hur kan han vara så lite? Men du står på scen, står på scen. Jag svarar inga problem. Så jag klickar rappen, där sen jag var tre. Så jag levererar för mycket och gör de värsta hiten. Publiken måste stå och undra varför alla sitter. Krig i sen jag var liten. Ja, det här är fel, inga löp för musiken. Pappa står vid sidan och han backar mig. För han stod i ord, så jag vill tacka dig. Kosta vad det kosta. Nu alla som vill veta vem jag är. Jag är bara 16. Med Osman. Bra jobbat. Kom. Vi ställer oss här. Nagelia, vad säger du? Jag säger till dig, Osman, det här var en riktig show. You are a superstar, my man. You are that. I can't say I'm so proud of you, because tonight you did exactly what I wanted you to do. You showed that. Look at you. You're so adorable. I can't take it, man. I can't take it. He's so cute. Alltså, man har ju pratat länge om att svensk rap är i kris. Timbuktu har blivit författare. Petter steker hamburgare. Och då kommer det in en 6-åring från Helsingborg och räddar hela branschen. Ja. Alltså, grejen är här, vi kommer inte många ord i dig, Osman, om intervjuerna är innan. För fråga dig en sak bara. Det är alla tjejerna springer oss efter det nu och du har tagit över hela landet. Var det inte lite bättre förut? Var det inte skönare om du var helt okänd? Ja. Det var bättre förut. Nej, du ser. Och sen bara när sätter igång och rappar, då kommer det bara alltihopa. Fantastiskt. Nej, men alltså, om du är så här bra nu, fatta hur grym du kommer vara om några år. Alltså, my god. Exakt, när han är 7. Alltså, otroligt när han är 7 bast. Det är en helt annan grej då.